Okej, hej allihopa och välkommen till en ny video. Dagens video är i samarbete med NAKD. Så jag har fått hem 5 stycken saker som jag då ska visa upp till er nu idag. Och sen så har jag dessutom en rabattkod, Karlsson20, som ger er 20% på hela hemsidan i 20 dagar från när den här videon läggs upp. Så den kommer läggas upp på söndag, så söndagen efter det. Ni ser ju vilket datum det är. Så jag tycker helt enkelt att vi sätter igång med videon och öppnar vad som finns i den här baggen. Okej, så det första jag får upp är det här. Okej, så det första jag då får upp är en vit stickad tröja. Som är så här, alltså den har såna här breda ärmar. Och så är axlarna liksom väldigt breda. Ni ser att det går som sådär. Men så att det kommer få då lite snyggt ner här som med en detalj där. Men det sjukt snygga med den här är ju baksidan. Ja, ni ser här. Alltså den är typ nästan helt öppen. Det är bara där uppe. Och sen så är det som ett band här i mitten då. Men jag tycker att jag lägger på den nu och så får vi se hur den ser ut på. Okej, så den ser i alla fall ut så här. Den är väldigt vid i armarna. Och så går den som så här då över axeln. Och sen så ser kragen ut så här. Man kan ju vika ner den också. Vi ska se nu. Ifall man skulle vilja det, fast då blir den som så här väldigt kort. Men det går fortfarande. Ja, och sen då ryggen ser då ut så här. Så där är då hålet och här är det då tyg hit. Så den går ändå ganska långt med bara så vanligt tyg. Men ja, och sen så det hennan, alltså tröjan går ganska långt ner här. Så att det går som så här över. Men man kan ju nog vika upp det också hur lätt som helst. Så att den blir som så här mer vid midjan. Så ja. Men jag har då stylat den här tröjan med ett par nudfärgade byxor som också kommer från NAKD. Men det är lite stora i midjan, så därför så har jag upp det så här. Men ja, jag tycker det passar riktigt bra och det här får exakt här var byxorna slutar. Så ja, men det var då helt enkelt den här fina tröjan. Och den är det är som jättetjockt material också. Så den kommer ju vara jättevarm trots att den har öppen rygg. Och det var ju som inte så jätteöppen. Så ja, men helt enkelt den här tröjan. Okej, så där. Och sen nästa plagg jag får upp är då det här. Så jag har då beställt hem en väska. Och alltså jag har ingen sån här stor väska. Alltså jag brukar inte ha så jättestora. Ända som till skolväska eller sådär. Men jag tyckte den var skitsnygg. Ni ser materialet här. Alltså jag tyckte den var lite cool. Så att ja, jag bara varför inte då. Den här skulle jag kunna typ ha som skolväska tror jag. Så ja, den ser ut så där. Den har då 2 stycken handtag. Och sen har den en sån här som håller fast väskan. Ja, och inuti ser den då ut så här. Här på insidan står det då NAKD. Och så har den en dragkedja där. Den är lite svår att visa. Men jo. Så här. Jag ska visa er i spegeln. Så här ser den då ut. Ni ser ju att den är väldigt stor och sådär. Men jag hade tänkt med min långa jacka att den skulle passa riktigt bra. Jag tänker att jag går ner och hämtar den så får vi se hur det ser ut på. Okej, så här ser då väskan ut med jackan. Ganska stor, men ja, alltså det passar ju nog ändå. Sen så kan man ju hålla i den också. Bara så här. Så ja, den här då. Okej, så där. Och nästa plagg så får jag upp den här. Så det är då en tröja som ser ut så här. Ni ser att den har sådana knappar. Och är bara som en basic lång tröja. Man ser också att den kommer sitta riktigt tight. Vilket kommer vara skitnice. Så ja, jag tycker helt enkelt att vi sätter den här på. Och
så lägger jag en liten outfit av det. Okej, så där ja. Så här ser då tröjan ut på. Jag valde att matcha det med ett par sån här slitna jeans. Det här kommer från H&M. Så här ser då tröjan ut. Den satt som tight och sådär, men den är jättetöjbar. Men den får också sån här, alltså som om man har den ner så får den sen upp ändå tillbaks. Så det är nog ganska bra för att då kommer man som inte show off så mycket. Så ja, men alltså den satt skitbra i armarna. Den är som så här perfekt längd, alltså ja, ni ser. Så den är lite som sådär över händerna ifall man skulle vilja ha det. Så ja, alltså jag är jättenöjd med den här. Den var jättecute. Och så kan man ju också liksom knäppa upp till händerna ifall man skulle vilja det. Det var lite svårt här med en hand. Så ja, man kan ju knäppa upp det då hur långt man vill. Och sen så kan man ju knäppa upp här också ifall man skulle vilja det. Men den går ungefär hit. Så lång är den. Så ja, men den här tröjan i alla fall. Okej, sådär. Och sen nästa plagg. Så får jag upp det här. Så det är då helt enkelt ett par byxor. Ett par typ kostymbyxor. Så de ser då ut så här. Och sen så har de i ändan sån här band som man kan knyta med. Men jag vill själv inte ha det händan. Alltså det händan att man ska knyta i. Så jag ska försöka se ifall det skulle gå om jag har utan. Alltså att jag skulle typ klippa av det eller något sånt där. Alltså det är ju nog snygga som sådär ändå. Men jag vill hellre ha det som sådär utan. För att jag vill hellre ha att det går rakt ner. Så ja, men jag tycker helt enkelt att vi testar dem på. Nej men alltså, wow hörni. Wow, säger jag bara. Alltså, tänk hur snygga det är. Eller alltså som, si. Och det passar som verkligen perfekt. Jag har de minsta storleken i allt. Men alltså det passar som perfekt här i midjan. Alltså, gud så nice. Och ifall man vill knyta då så finns det ju här. Men alltså, ni ser ju. Det är ju jättelånga. Så att, alltså det här kommer vara så snyggt. Nej men alltså, wow. Och tänk den här outfiten då jag är brunett. För att nu ser man ju hur gult mitt hår är jämfört med det här. För det här är som i kalla och ljusa toner. Så det här blir lite skit. Men tänk sen när jag har så här mörkt hår. Nej men alltså. Alltså det här var så sjukt fina. Nej men alltså wow. Så att jag ska bara fixa till och klippa av det här banden här. För att jag vill nog inte ha det här knytet där nere för att det gör bara så att jag ser ännu kortare ut och att mina ben ser kortare ut. Så att nu när det är som så här långa så. Nej men alltså, oh my god hörni. Det här var ett kap. Men det här två ihop passar ju bara så fint. Okej, och sen det sista vi då hittar i den här påsen är då den här. Så det är då en svart långärma. Väldigt kort. Nej men alltså gud, den här kommer vara så snygg till de här byxorna också. Alltså, oh my god. Och sen ryggen. Nej men alltså, ser ni? Nej men alltså jag kan inte vänta längre. Alltså nu måste jag lägga på mig den här. Nej men alltså hörni. Alltså hörni. Nej men alltså, si så fint. Nej men alltså, det här passar så bra till mitt hår nu just. Alltså jag är så glad att jag klippt håret idag. Ser ni? Alltså det gör bara en så mycket finare effekt. Men alltså den här är så perfekt längd. Alltså jag skulle inte ha kunnat sökt efter något bättre. Alltså ser ni? Det här passar så bra ihop. Alltså wow. Och sen här bak ser den då ut så här. Väldigt väldigt öppen. Men alltså tänk sen då man är brun. Sorry för den här lappen här. Men det här var she's nice. Alltså oj oj oj. Och det är som, det är perfekt här, för här ser det ut som att jag liksom har någonting nu, men alltså, ni skulle inte ens vilja be senast jag tränar. Så, ja, nej men alltså, det här blev ju nog min favorit nu just, alltså det händer de två tillsammans. Det är svårt att slå alltså. Så, ja, men det var då den här outfiten. Okej, så där hörni, men det här var då den här videon, så jag hoppas verkligen att ni tyckte att plaggen var fina. Alla var riktigt goals, alla är så här. Riktigt perfekta höstkläder. Och den här är lite mer somrig. Men den är snygg ändå. Alltså, ser också perfekt längd. Men ja, hörni, glöm inte nu då min kod. Karlsson20. Så får ni 20% rabatt i en hel vecka.
herregud. Okej, sådär. Så koden Karlsson20 gäller då i 20 dagar och är från 25 oktober till 1 november. Så glöm inte att använda koden. Så ja, men hoppas ni gillar den här videon. Så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera, så syns vi i min nästa video. Hej då!